För att idag tänkte jag lära ut en teknikövning. En liten melodislinga, ramsa kan man kalla det, som vi ska använda för att träna stråkföring. Alltså olika sätt att dra stråken. Ibland vill man ju dra stråken och det blir flera toner. Och ibland ska det bara vara en ton. Ramsan går så här. Den går i D-dur-skalan. Som du hör är det liksom fyra toner i varje pusselbit. Om jag gör så här. Fyra toner i varje pusselbit. Men den ska läras in ton för ton. Den här övningen ska vi sen, ja, vi ska spela den både sakta och jättefort. Ja, så den ska läras in ton för ton. Och tanken ska vara före fingret. Eller allting ska vara förberett inför nästa ton. Så nästa ton från noll är ju då första ton. Stråken ligger på D-strängen. Och inget finger trycker ner. Men de ska vara nära till jobbet. Och så drar jag ett nerstråk. Nästa ton, då ska pekfingret trycka ner. Och stråken ska gå på ett uppstråk. Nu är allting klart. Sen ska andra fingret trycka ner. Och stråken ska göra ett nerstråk. Sen ska tredje fingret trycka ner. Och uppstråk. Sen ska lillfingret trycka ner. Och så ska tredje fingret trycka ner. Och så ska andra fingret trycka ner. Och så ska första fingret trycka ner. Och så vidare. Va? Alltså förbered. Låt tanken förbereda nästa ton. Då blir övningen så här. Det låter jättekonstigt, men alltså det jag är ute efter det är alltså att man ska hinna tänka innan man gör. Mm.
Och som du märker så tar jag lillfinger på tonen A ibland och lös A ibland. Det är ju samma ton. Va? Lös A-sträng och lillfinger. Lillfingret på D-sträng. Samma ton. Lös A-sträng och lillfingret på D-strängen. Alltså D, E, Fis, G, A. Eller D, E, Fis, G, B-sträng, A. Och likadant på A-strängen så är det lillfingret är tonen E. Samma som lös E-sträng. Det där betyder att man har en valmöjlighet hela tiden. Och i den här ramsan så är det fram och tillbaks på D-strängen. Hela D-dur-skalan med lös A-sträng. Eftersom vi ska fortsätta på den strängen. Och sen fram och tillbaks på A-strängen. Och sen en slalomresa nästan. Slutet på ramsan brukar vålla lite problem. Så att vi tar det här. A, B, A, G, Fis, G, Fis, E, D. Det är alltså så här, såna här som jag brukar kalla kringlor. Alltså, och så ett steg upp och tillbaks och ett steg ner. Och så Fis och ett steg upp och tillbaks och ett steg ner och D. Hela ramsan. Alltså D, eller nej, vi säger så här, fram och tillbaks på D-strängen. Hela skalan. Fram och tillbaks på A-strängen. Slalom. Jag vet inte, liknelsen slalom är väl inte så bra, men det är ju, det är lite slalom känsla i det där. Okej, vad ska vi nu göra med den här? Jo, nu ska vi göra stråkövningar. Så den första är ju då fram och tillbaks bara. Nedstråk, uppstråk, nedstråk, uppstråk. Så, tills du har lärt dig ramsan jättebra, så att den bara finns där, då ska vi börja med olika bindningar. Så då tar vi fyra toner och stråken går åt samma håll. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så. Sen tar vi två och två. Tänk dig en, två, tre, fyra toner. Bind ihop två och två. Då blir det så här.
Och som du kanske märker så blir det då ibland strängväxling och bindning samtidigt. Men det är ju så som händer i låtarna. Så det här är ju alltså en teknik för att bli bättre på att spela låtar. Okej, då har vi gjort dem. Då tar vi de här fyra tonerna och så binder vi ihop de två första, men inte de två sista. Då blir det så här. Sista, men inte de två första. Ta, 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 ha. Då blir det så här. Och sen tar vi de två i mitten. En ensam och två bundna i mitten och en ensam. Då blir det så här. Så. Kan vi ha någon mer kombination? Jo, vi kan ju ta tre bundna och en ensam. Det blir då. Och då blir det ju så att stråken går väldigt långt ut eftersom vi har tre och så ska den tillbaks. Då får man lätta på trycket på vägen tillbaks. Första. Okej. Nu går vi tillbaka till den här med fyra. Förutsätter att du har övat det här väldigt mycket. Och så vidare då. Hela ramsan med korta stråk och så tänk nästa steg. Gör nästa steg, tänk nästa steg, gör nästa steg. För nu ska vi sätta lite snurr på det här. Fyra och fyra. Då tar vi upp tempot lite grann. Då tar vi två, tre, fyra. Så. Och så dubblar vi det. Åtta. En, två. Sen dubblar vi det. 1, 2, 3, 4. Var det rätt nu? Ja, skitsam. Det spelar ingen roll. Men alltså att man ökar på så många som möjligt i samma stråk. Vad sa jag nu? 8, 16, 32. Det blir väl ett helt varv skulle jag tro. 1, 2, 3, 4.
var stråken nästan slut. Alltså måste man spela fortare. Det var hela ramsan på ett stråk. Så kan man försöka att ta två varv. Så kan man försöka att ta tre varv. Nästan inte. Men så. Jättesakta. Och jättefort. Och när du har gjort allt det där, då gör du samma sak en gång till, igen. Alltså oavsett hur långt du har kommit i den här övningen, så gör du samma sak. Men nu startar du på ett uppstråk. Så att det blir. Det gick inte alls idag. Ibland går det och ibland går det inte. Jag får en chans till. Nu kommer jag på vad jag gjorde för fel. Om man ska få riktigt många så ska man ligga nära stallet. För då går det lite trögare. Fixar inte idag. Men där har du en övning som passar för nybörjare och för sådana som har spelat jättelänge. Lycka till! Bättre än jag gjorde idag. Men jag har haft bättre dagar. Okej. Okay. Hej!